Starten i lopp 12 går om 5 minuter. Avdelningen blir kvar 7320,68 rätta system som vardera får 5938 kronor. Och på 6 rätt får man 55 kronor och på 5 rätt blir det jackpot. Boostnumret, vinnande boostnummer 534. Klart. Ett. Två. Kör. Invändigt nummer ett, Our Crazy. Utvändigt finns nummer två, Barbarossa Brick. Där kommer tre, Global Army. Galopp har vi för nummer åtta, Honey Bunny. Galopp även för nummer 12, Sasa Will. Snabbstartande ifrån tillägg 10, Imagine Buko. Som är framme hos den nu ledande nummer 3, Global Army. På utsidan nummer 10, Imagine Buko. Galopp hade vi för nummer 2, Barbarossa Brick. Körning om täten. 3 Global Army, 10 Imagine Buko öppnar upp några längder ner till dem där bakom. Kommer upp till 500 meters passering på 1.16,1. 10 Imagine Buko tar över täten från nummer 3 Global Army. Sedan har vi en lucka ner till tredje hästen som är 5 Gossip's Lord. Som snett på sin utsida har 9 Melby Gin. Följd i sin tur av nummer 1 Our Crate 11 Volkan Don Wern. Nummer 10 Imagine Buko på väg upp för att passera för sin del 1000 meter. Kommer till varvet på 1.13,4. Bra fart framme med andra ord. Längre ner som trea i andra spår nummer 6 Västerbo i Solde. Följd av nummer 14 Vikens Easy som har invändigt läge. På sin utsida nummer 4, Make Me Young. Där bakom även nummer 13, Melby Goofy. Strax ut på den sista bort till långsidan i dagens sista lopp. Där framme i täten hittar vi Robert Berg och nummer 10, Imagine Buko. Leder med nummer 9, Melby Gin, närmast i andra spår. I rygg på ledare nummer 3, Global Army. På gång nu även nummer 13, Melby Goofy, som är snabbt på gång här via tredje spår. Nummer 13, Melby Goofy, som har fått upp en riktig fart här upp utvändigt om nummer 10, Imagine Buko. Har också tagit över täten här i utgången utan den sista svängen. Nummer 13, Melby Goofy, som har lämnat nummer 10, Imagine Buko fram. Längre ner också nummer 5, Gossip's Lord. Men vi har nummer 13, Melby Goofy, med ett klart övertag här med dryga 100 kvar. Nummer 13, Melby Goofy, upp som tvåa, nummer 5, Gossip Lord. Men det är Ulf Olsson som avslutar, han gör det med 13, Melby Goofy!